Ja, men hallå där allesammans. Nu har jag ryckt mitt hår. Nu har jag blivit frustrerad. För nu är det fjärde gången jag gör den här videon. Det har både krånglat med mikrofon, inspelning och allt möjligt. Och det här ska egentligen vara en enkel video att göra. Men sak samma. Jag är målmedveten. Jag hoppas att du är målmedveten. För nu så ska vi gå igenom väldigt mycket nytta som förhoppningsvis ger dig nöje när du spelar NHL 23. För vi ska gå igenom de inställningarna som kan göra en stor skillnad på dig om du inte redan har ändrat på de här. Så är du en gammal veteran till gamet, ja men då har du nog kanske koll på det mesta. Men det har ju kommit lite nya saker här på senare år, så kolla igenom ändå, gör det gärna. För det finns en del som faktiskt är nytt. Jag ska gå över och förbereda er. För nu så ska vi sluta prata och gå in och fixa till lite inställningar så att ni också får ta del av de här. Och det vi gör det är att vi förflyttar oss då hit till inställningarna i NHL. Och nu ser jag min frilla är som min frilla är, men det får vara så. Och ja, det kom en video i morse för er som jag har missat det. Det är typ den bästa videon jag har gjort, skulle jag säga. Jag är väldigt, väldigt nöjd med det. Det är sista matchen i Hurt Champs. Gå och kolla på den. Om du inte har gjort det redan. Kom tillbaka hit. Ja, gör det. Ja, bra. Gilla videon också. Ja, sak samma. Vi ska inte prata om det. Nu marknadsför jag mig själv här lite för mycket. Utan vi ska prata om inställningar. Och game settings ska vi inte gå in på. Men vi gör det ändå. För här har du ju faktiskt lite inställningar som du skulle kunna ändra på om du vill. Men är du inte så intresserad av att byta kedjor själv eller sikta själv, så kan du ändra det här. Men jag rekommenderar att det är på manuellt sikte. Och ja, det rekommenderar jag. Och byterna ska du nog inte röra heller. Sak samma, vi ska gå in på visual, audio och visual settings, bild och volym. Inställningar kan det vara på svenska. Jag kör ju på engelska, ja. Ja. Men det är här vi börjar. Innan vi går igenom de här och jag ger dig mina tips och tricks här, så gilla videon om det här ger dig någonting. Skriv gärna lite feedback om det är någonting som hjälpte dig, om det är någonting du tycker att jag glömt, eller om det är någonting du vill se mer sådana här tips och tricks videos på framöver. För då gör jag det, men då behöver du skriva det och meddela mig. Så prenumerera dig på kanalen om du inte redan gör det också för mer sånt här content. Men det tar vi lite mer senare. Här ska vi gå igenom lite inställningar, och det är som sagt på engelska. Autozoom är någonting jag brukar stänga av. Jag har faktiskt kört med on och inte märkt någon större skillnad. Men det beror lite på vilken vinkel du har. Men det här fixar ju så att kameran automatiskt kommer ändra vinkel till det den tycker är bäst. Jag föredrar när det rör sig så lite som möjligt. Men vill du ha den kvar, ha den kvar. Men testa och kör utan, så får du se om det blir någon skillnad. Men framförallt, för att det ska vara möjligt, så har vi lite olika kameravinklar här. Och som sagt, det är på engelska. Men du kommer känna igen dem. Och vi ska börja med att gå igenom två stycken som jag tycker du ska testa om du inte har gjort det. Det är inte de jag rekommenderar allra först. Men både is och klassisk. De två kameravinklarna går att köra och du får ett bättre synfält och en bättre överblick med de här vinklarna än vad du får med den som är från början i NHL. Men de här två ska du framförallt använda om du inte tycker att någon av de andra två funkar. För vi ska börja och prata om overhead, överblick på svenska. Och här ser du lite klipp från det, och alla mina klipp förutom en match som jag gick in och tog bara för att visa nästa kameravinkel är med overhead, med överblick. Och 99% av alla de bästa spelarna i världen, alla som tävlar på NHL, de kör med överblick. Och anledningen till att de kör med just overhead, överblick, det är för att du får en så mycket bättre överblick. Du ser så mycket mer av spelet. Du ser hela offensiva zonen när du är där. Du missar inga spelare. Du ser hela defensiva zonen när du är där. Du kan enkelt se när en spelare är öppen. Du kan enkelt se när en spelare behöver markeras. Eller vart motståndarna är. Och ja, du får en mycket, mycket, mycket bättre syn på spelet. Det jag kan uppleva
när jag spelar 6 mot 6 med spelare som inte har överblick eller ändrat kameravinkel, det är att de ser till exempel inte backarna när de är i offensiv zon. Och det gör man inte alltid när man spelar hot heller. Så överblick, jag rekommenderar verkligen överblick, men kallad overhead för er som inte har testat det än. Ge det en chans. Men det kanske är lite för långt ifrån för din smak. Man kommer lite längre ifrån och det blir inte lika mycket action. Det blir det inte. Men då tycker jag i sådana fall, om du tycker det, men testa klassisk eller ice istället. För då får du lite närmare kameravinkel. Men det är fortfarande en bra överblick på det. Den sista är en liten outsider. Och i min mening egentligen mer specifik för backar i 6 mot 6, men det är zone. Och du kommer se lite klipp här när jag använder den. Nu släpper jag bara in mål och gör ingen mål själv. Jag använder den i en match, sen insåg jag nej, jag ska inte spela med den här just nu om jag vill vinna matcher. Men spelar man med den ett par matcher, man måste ge det ett par matcher för att man ska liksom verkligen känna av fördelarna med det, så kan den här vara väldigt bra. För du ser när du kollar på klipperna att det är väldigt, väldigt långt du ser. Den är lite lägre än vad överblick är, men du ser fortfarande ett stor del av planen och kan på så vis hitta passningar i spelvändningar till exempel när spelare är fria som du normalt sett inte hade sett. Så ge den en chans om du tycker att det ser intressant ut med den här kameravinkeln. Kameraperspektiv, prefer up, ja, ha kvar där om du bara kör online. Det kan du mixtra med om du vill. Men då anfaller du uppåt om du kör med någon av de här kameravinklarna. Det här rekommenderar jag att du testar det framme också. Speciellt om du kör med överblick. För då kommer du lite längre ifrån. Spelarna blir lite mindre och ikonerna blir lite mindre. Så därför kör jag med extra large indicator size. Alltså det är ju den här röda pluppen som är ovanför spelarna. Den blev mindre här till NHL 22. Är fortfarande lika liten. Så den behöver storas upp tycker jag. Så jag kör med extra large. Så testa det om du inte har gjort det redan. För då ser du verkligen vart din spelare är. Vill du så kan du dra ner den. Men det är svårare att hitta din spelare. Det kan ju faktiskt vara så att du tycker att den stör andra delar utan spela också. Så, ja. Men jag rekommenderar extra large på den. Allting är stort vet du på mig. Jajamän. Glöm att jag såg det där. De här behöver vi inte gå igenom. Det är preferens. Du får ändra bäst du vill där. Det gör ingen större skillnad. Det som kan vara en fördel är att ta bort X-Factor Abilities Visuals. För då ser du mer av skärmen. Men det är absolut ingenting som är ett måste för att bli bättre. Den sista grejen vi ska gå igenom på det här segmentet, det på visuella settings, det är puck highlight, puck skuggan. Jag tror det står det på svenska. Jag vet inte riktigt, men jag får med att det var så. Jag har dragit upp den på large. Det är den största storleken du kan ha. Och likadant med storleken på pucken. Och det är också för att jag spelar overhead och vill se vart pucken är så enkelt som möjligt. Det är ingen nackdelar med att ha en större som jag ser det. Du kanske tycker det. Det kanske ser lite sämre ut. Ja, jag tycker inte det. Men speciellt när man kör med överblick eller någon sån här kameravinkel som är lite längre ifrån, så tycker jag att du ska öka storleken på pucken och skuggan på pucken. För det blir ju inte fysiskt en större puck när du spelar online. Spelet kommer ju fortfarande reagera på exakt samma sätt, men det är lättare. Och se den. Nu går vi in på nästa inställning. Det är nästa flik som vi ska gå igenom. Jag kommer nämna lite saker sen när vi är klara med det här. Men det kan du hitta själv. Vi ska gå igenom det här. Först så ska vi prata om alla förutom den här. Den tar vi allra sist. Skillstick versus hybrid. Vad är bäst och varför är det ena bättre än den andra och så vidare. Men först så ska vi prata om auto backskate. Alltså automatisk baklängesåkning. Stäng av den här på en gång. Om du har den på. Bort med den bara. Bort. För vad den här gör det är att datorn, spelet bestämmer när den tycker att nu är det läge att åka baklänges. Det kan du göra själv genom att, nu slår vi till micken, genom att trycka på den här knappen L2 eller LT på Xbox. Om du har kvar den här
och vi leker med tanken att du åker hemåt med din back. Det kommer en spelare på kanten i full fart. Då kan spelet bestämma att nu är det läge att vända baklänges. Och då vänder du precis när du ska ta pucken från motståndaren. Han åker bara rakt igenom och så är det ett friläge och så är det ett mål. Du är kapabel själv att bestämma när du ska åka baklänges. Och tycker du det är svårt i början, kör ett par matcher så kommer det ske automatiskt till slut. Den andra av de här två automatiska grejerna, det är den nyaste. Den här kom för NHL 22. Jag testade den på betan till NHL 22 och då var den totalt värdelös. Jag vet att de hade gjort den bättre till själva spelet. Men jag vill inte köra med den. Och jag ska förklara varför. För auto-hustle-hustle, det är alltså åka snabbt. Och då vet ni som spelar, det är när spelaren tar klubban i ena handen med pucken och så åker den och så drar den lite längre skär. Det är klart att man ska åka snabbt ibland. Men genom att trycka ner vänstra styrspaken här, bara trycka på den, så kommer spelaren åka fort. Det kan du styra över själv. För nackdelen med det här, det är att du har ett lägre register och lägre skillnad i din fart. Du åker mer eller mindre bara fort, så fort du åker rakt fram. Och det kanske du tänker att ja, men det är så det ska vara. Det ska ju vara så. Man ska åka fort. Ja, det är klart man ska när det är läge för det. Men nackdelen med att åka fort, den är ganska självklar när man tänker efter. Och det är att om du åker fort så får du för det första, även i vanlig hockey, en längre och en större svängradie. Du svänger som en Ålandsfärja. Du kan inte dra en snabb sväng. Det är fysiskt omöjligt. Du som spelar hockey vet. Alltså det går inte. Det går inte, för då tappar du skäret. Det är det första. För om du åker rakt fram utan det här snabbåkargrejen, hassel, så svänger du faktiskt bättre redan där. Men drar du ner tempot lite så kan du svänga nästan på en femöring. Alltså väldigt, väldigt snabbt. Du kan vrida och vända och du kan röra dig och liksom göra en vändning ifrån en motståndare eller vad det nu är, skjuta pucken och så vidare. Medan som du åker full fart och det kommer in mot dig och ska tackla dig, det är världens enklaste grej. Det är jätteenkelt att läsa din åkning när du åker full fart. Så om det är en back som står upp så har inte du någon chans att flytta på dig. För att du har så dålig svängradio och det är så enkelt att veta hur fort du kommer och vart du ska ta vägen. Så det kommer in lite på det andra perspektivet som blir det, och det är just det att det är faktiskt en skill, det är skicklighet, och det här är alla de bästa spelarna bra på, och det är att ändra tempo i sin åkning med pucken och även utan pucken. Men framförallt med pucken om man spelar hutt och en mot en. För om du saktar ner farten så kan det skapa, om vi säger att du kommer här med pucken och så kommer det en försvarare här i full fart och du saktar ner, då försvinner han. Och då har du skapat en yta som du kan gå in på. Det kan också ge möjligheten för din medspelare som är här bakom dig att åka förbi där. Och så har du en försvarare i mitten som den åker förbi, och då kan du istället för att försöka passa så, passa den passningen för att du har dragit ner på tempot. Temposkillnader och tempoväxlingar är en väldigt, väldigt användbar grej i NHL-spelet och i vanlig hockey med. Så därför så tycker jag du ska ta bort den här. Testar du och du tycker att det är värdelöst, ja men be so. Men som sagt, du får ett bredare register, du får större möjligheter om du tar bort den här. Är min upplevelse i alla fall. Tycker du något annat, ja men skriv det här nere. Skottkontrollerna, ja, det behöver vi inte gå igenom. Ha det på det du kör med. Vibrationen. Jag tycker att du ska testa att stänga av den. Jag var frågande till det när jag fick det till mig. Att du borde stänga av vibrationen. Bla bla bla. Det är en fördel. Jag kan inte riktigt säga vad fördelen är. Men jag tycker att det är skönt att det inte kommer massa vibrationer i mina händer när jag spelar. Som kanske flyttar mitt finger en millimeter och det blir fel input. Eller ja, gör någonting överlag med min hjärna som gör att jag lägger fokus på kontrollen.
Självklart så kan det öka upplevelsen om man vill ha realistisk hockey och så vidare, genom att man får lite stötar eller vibrationer genom kontrollen. Så är det. Men jag tycker att det ger mig en fördel, och min känsla är att det ger mig en fördel. Så jag tycker, har du inte testat att stänga av den, gör det. Spela 10 matcher. Byt tillbaka. Känner du då att nej, men jag vill ha vibration. Ja, men kör med vibration. Gör det. Men det är inte hela världen. Men jag rekommenderar att du stänger av den. Det sista vi går in innan vi pratar skillstick och hybrid, det är online passassistans. Ni ser att jag har den på 97 nu. Jag tycker just nu att det är det bästa. Jag har faktiskt inte gått nedanför 97. Men NHL 22, som i min mening var det sämsta spelet de har gjort, speciellt i passningsmekaniken, det behövde jag ha 100, annars funkar det inte. Men det här gör, jag ska förklara vad det gör så kan du bilda en egen uppfattning. Men det här gör, det är att desto högre du har, desto större cirkel, en osynlig cirkel som är kodad i spelet. Och det funkar som ungefär som aim assist eller aimbot nästan, om du spelar COD eller CS eller någonting sånt. För i den här cirkeln, osynliga cirkeln, den är ju baserad på vart du siktar med vänstra joysticken och när du ska passa. I den cirkeln så låser den fast vid den spelaren som är bäst enligt spelet. Så det blir som en aim assist eller aim bot. Problemet kan bli då att om du har stor, väldigt stor, så blir ju den större, och då kanske det står två spelare i den här. Om det står två spelare i den här, vem ska då spelet välja? Ja, men då väljer det den tycker är bäst, och oftast tycker jag att det blir den som är närmast. Medan om du har en lite mindre sån cirkel som spelet kan låsa fast vid, så ökar chansen att du passar den du faktiskt vill. Så står det två stycken så kanske passar den istället för den här. För att du har en lite mindre passningsassistanscirkel. Så att det i så vis ökar chansen att passa dit du vill. Hänger du med så långt? Jag hoppas det. För nästa del blir ju då att om du går ner för lågt på den här, så blir ju cirkeln jätteliten. Och då minskar ju chansen för dig, och du behöver vara ännu mer precis i dina passningar. Och det upplever jag ibland inte riktigt hänger med mina kontroller och ja, spelet och sådär. Så har man för lågt, så blir det jättesvårt att pricka rätt i passningarna ändå. Men är du väldigt precis i dina passningar, så tycker jag att du ska köra så lågt som möjligt. För då kommer det gå dit du vill. Såspassningar, alltså heter flippmackor, R1-passningar, RB-passningar. Det är ju helt utan sån här. Så det vet du, alltså om du testar sådana eller kör med sådana, då vet du hur det funkar helt utan assistans. Men min rekommendation är att du testar det fram, går ner lite om du tycker att det för många gånger passar till fel spelare. Och det här blir ju ännu mer kännbart när du kör på en närmare kameranvinkel än överblick, som vi har gått igenom förut. Så jag hoppas jag gav ett bra perspektiv på det. För nu går vi in på den sista delen, och det är den här heta debatten mellan skillstick och hybrid. Och jag faktiskt testade att spela hybrid lite grann på förra NHL 22. Och det funkar riktigt, riktigt bra. Jag tyckte nästan det var bättre när jag hade kört hybridet då. Och det är inte riktigt så att spelet är byggt egentligen. Men det berodde på NHL 22 och dess passningsmekanik framförallt. Men jag tycker, och jag kommer argumentera för, att du ska köra skillstick, och du ska lära dig skillstick om du inte redan kan det. För det är fler fördelar än nackdelar att köra med det. Du kan göra exakt samma sak som med en hybrid, men du kan göra mer än vad en hybrid kan göra. Och det jag framförallt tänker på, nu ska vi kolla här, det är att om du till exempel drar ut klubban så, när du har pucken, och ska passa med en hybrid, då måste du släppa och sen trycka så. Så det är inte möjligt att göra det. Det är inte möjligt att göra det. För det som kommer ske den korta sekund du släpper fingret här, det är att spelaren som drar ut klubban, han kommer dra in den lite. Plus att det tar lite tid att trycka på X. Och det tar bort fördelen med att hålla ut klubban. Det tar bort fördelen, och så skapar det inte riktigt samma vinkel. Och det tar bort fördelen med att det kanske blir ett hårdare pass eller vad det nu är. Samma sak om du kör hybrid och skjuter med de här. Samma sak om du drar ut klubban där, så boom. Ja, det blir svårt. Däremot så kan man ju faktiskt fortfarande skjuta med skillsticken om du kör hybrid. Till skillnad mot om du kör skillstick, håller ut, passar.
Du behöver inte släppa någonting. Det ger dig mer möjligheter att köra skillstick. Så därför tycker jag att du ska testa det här. Och det kommer vara frustrerande om du inte har kört med det förut. Men det var det för mig också innan jag lärde mig det. För jag spelade NHL när de inte ens hade joystickar. Jag spelade med tangentbord och grejer. Men man lär sig. Det kanske tar 2 dagar. Det kanske tar 7 dagar. En vecka. Eller 10 dagar. Men det kommer vara värt det till slut när du kan det. Och då kommer du fatta varför du gjorde det beslutet. Nu har vi pratat i över 20 minuter. Det blev en lite längre video. Oredigerad. Men jag hoppas den gav dig någonting ändå. Tycker du att jag ska göra fler sådana här videos? Tycker du att det här gav dig någonting? Ja, men skriv allt sånt här nere. Ge mig feedback så att jag kan göra bättre content i framtiden. Gav dig någonting? Blev du en bättre spelare? Tyckte du att det var bra det här? Men ge en tumme upp också. Och prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Men ja. Den här videon är ju bunden över hela säsongen. Den här kan du kolla på i slutet av säsongen också och få nytta av. Men imorgon så kommer det lite mer realtidscontent då vi kör en Rivals-summering. Och imorgon är det också dags för Hood Champs vecka 2. Så kom ihåg att kolla den där videon från förra veckans Hood Champs om du inte redan har gjort det. För den var riktigt bra. Men fram tills nästa gång får du ha det riktigt gött så hörs vi. Hi.